Aha, jag tror precis att jag har fått mitt Skype att funka. Hallå, hallå, det är Trollfar här. Sitter och lirar lite League of Legends, den här premiärvideon för min e-sportsblogg minsann. Jag spelar Aram för att det är lite casual och jag kan prata samtidigt. Och vi har 50 cap rate på Fraps. Det känns väl relativt tryggt och bra, trots att min dator låter som en dammsugare. Jag tänkte jag skulle åtgärda det med ny processorfläkt snart, men vi får se när jag har råd med det. Just nu sitter jag faktiskt på Åland och chillar och tänkte jag skulle spela lite Saints Row 3 med min polare Flarsson, men hon verkar vara ute på äventyr, Miss Popular, så att ja, får bli lite League of Legends. Och jag åt en alldeles för vällagad måltid förut med bacon i. Man ska alltid ha bacon i. I alla fall, den här bloggen kommer jag att uppdatera varje dag förhoppningsvis. För jag tänkte att jag skulle bli e-sportjournalist. Det är väl en dröm som har levt ett par år. Och ja, nu tänkte jag slag i saken helt enkelt. Och ja, göra vad jag kan för att lyckas här i livet. Någon gång måste man ju ta tag i det också. Och nu känner jag hur ofokuserad jag är. Den där last inte var min. I alla fall. Vi börjar med lite Aram. Har jag glömt något? Gustav Danielsson heter jag i övriga fall, men since this is the internet, Trollfar it is. Yeah. Let's do it. Go for he pleases. So. Har de fizz? Haha! Killen med kollen, killen med kollen. Jo, har spelat fruktansvärt mycket Aram på senaste veckan. Jag tycker det är fruktansvärt kul och ett roligt sätt att lära sig champion som man kanske har lite, ska man säga, ångest för att lära sig annars. Du vet, man tänker, ja men jag ska spela den här championen, men snart för att, ja, jag suger antagligen med den. Så Aram är ett perfekt sätt att få lite feeling på championen. Det blir mycket skillshots, inte alls samma teamplay såklart, men ja, jävligt casual. Kul att spela med kompisen också. Ska göra det någon kväll när jag kan bjuda in typ Seb och Mårten. De är schyssta. De kan spela. No. Barrier OP. Mundo bara käkar tillbaka sitt HP. First blood. Double kill. Ja, det går bättre än väntat. Så i alla fall, jag tänkte att på den här bloggen ska jag även lära mig att spela Dota. Och jag behöver folk att spela Dota med, så ladda mig på Steam, antar jag. Jag är ju inte så stor direkt, så jag kan ju bara lämna ut min Steam så här. Shit, vad pretentiöst det där lät. Nej, men kill Steam. Nej. Trollfar går jag titta som på Steam. Det var ju inte så himla svårt. Jag kommer inte känna mig disträ. Jag är bara så himla glad. Jag har försökt få Fraps att funka hela eftermiddagen och nu när jag äntligen har fått det att funka så vet jag inte riktigt vad jag ska säga. Det är så här att jag har börjat spela in en massa sådana här videos och sen typ genom halva matchen så inser jag att fan, jag rekordar ju absolut ingenting just nu. Och det har ju varit fruktansvärt lyckat. Jag har en enda som inte blir targetad. Tycker inte om mig. Då ska vi se. Nix.
Jag är lite fuling där. Som du märker så springer jag runt i buskarna för att jag är en feg jävel och jag är civil. Man kan inte göra shit. Eller jo, det kan man. Nej, Boomerang Blade. Den är awesome. Dock så vet jag inte om right click skulle göra så himla mycket skillnad för tillfället. Även om jag fick in dem flesta typ så skulle jag nog ta mer av det ändå. Åh, en av mina! Du. Så. Som sagt, jävligt spontan video, den här första. Senare har jag väl tänkt att uppdatera lite om vad som händer i e-sportvärlden, lite vilka spel som spelas, förhoppningsvis ha lite koll på spelare och uppdatera om lite karaktärer och så vidare. Är ju absolut ingen speciell exklusivitet eller först på plats, utan det här är mest för att ja, men få lite erfarenhet i e-sportsjournalistik, här kommer FIS. Och ha kul att spela tillsammans med förhoppningsvis många av er som kanske joinar någon kanal eller vi kan hitta på någonting. Alla tips är välkomna. Equalizer är också välkommen, fast den får ju komma vid det tillfälle. Alltså det här med att ha en Soraka på laget som bara typ, jag ska nog heala upp. Men om man inte kan heala sig själv. Finns det ingen mening med det. Du. Nej. Barrier. Fuck. Nu börjar ju manan tryta, så det här är ju omöjligt bra. Nej. He was my prey. Johnson. You won't take him away from me. Okej. Så att... Använd dina HP-pottar, Gustav. Använd du. Han går fan dit han behagar. Jag får ursäkta om jag sitter och ninnar lite. Det brukar jag göra när jag liksom får slut på saker att säga och ska prata. Men jag menar... den är min! Yes! Jag har styrkan! Jag trodde det är Sibyl. Fan, jag är ju på killen som är Sibyl-chatt av honom. Anytime. Så... Pro Boomerang. Nej! Inte bra. Inte bra alls. Okej. Okay. Så våran pokefördel är alltså nu helt borta för att vi har ingen tank längre. Men han reconnectar så det är inga som helst problem. Dam! Fan, Soraka kommer ju bara hila tillbaka dem till fullt HP igen. What do you do? The bush is mine. Nope. Still alive. Still alive. Shun the waters. Still alive. No. Yeah. Going for life still. Whatever. Attack speed heter det. Vi har alla frisbeer och phantom dancer. Mer attack speed. Mera boomerang blade. Alltid mera boomerang blade. Det här var inte speciellt bra. Det är inget vi behöver av att konstatera det, men... But you like my axe to the face tactic? Splendid! Your axe to my face. Kastar min boomerang blade på Fantion. För att det är han som ska ner.
Ah, Katarina. Det är inte ens kul. Om jag får in en bra dubbelgrej. Yes! Seger! Nu är det piss. Bam! Gustav Erger, han är bäst i stan. Det här kommer för hybrid. Det är ju snart. Glömmande. Kill Steel Master! Ah. Fuck. Yeah, that boomerang blade. Didn't see that one coming, did you? Man kanske skulle vara lite bättre på den här. Den där. Så kastar hon inget spel. Yes, pro shield. Picking up this? I did not. Okej, vid ett sånt här läge så är det tillfälle att man plockar fram sitt pro game. Where is my pro game? Where did I put it? Jobbigt det vore om någon gömde sig i busken. Så att... yes! Oh, next level boomerang! Next level focus! Olga Formundo! Not like he's immortal or something. Oh well, it's not. But man, yeah. The Svengels guys off the roof. So at. Fishek Pro. Jag suger. Yes, typ sämsta. Anyways. Det föranledde ju den där teamfighten. Det var mitt, min förtjänst. Helt och hållet. Yes! Och jag trodde nästan att vi hade det här. Det var ju Rumble! No! Okej. Mundo gör fan som han vill. Ta inte mina... jag har creep kills. Haha! Förbluffande 26 creep kills efter 14 minuter. Deceiver. Off the shark. Oh. Landed all the bowline blades. No. Allt en del av min onda plan. Come the waters! Sitt här. Sitter man fan och... drar på sig. Oj. Det känns lite sådär... ja. Lite sådär sådär. Det här. Ungefär sådär. En 10-12 ampere, sådär ungefär. Herregud.
LOL! Bouncing Blade som jag använder så ofta. Vad fan? Yes, så att det ni ser nu är Pro Sivir Next Generation Play. Jag är fan nästan inne i... Som sagt, nästa generation. Den är så långt borta att jag inte riktigt ser den än. Last Whisper. Ja. Ah. Oj. Yeah guys, I'm gonna be doing the next level Sivir play here. Watch me now as I defend our turrets only. Yes. Let's go here now. I'm gonna defend all by myself here. Yeah, you see me. Like penetrating his armor. Yeah. You can like turn and kill me at all. No. It's a trap! Ja visst är det. Vad ändå så gick jag i den? Why, you might ask you as well? Yeah! Allt är en del av något större. så att förutsättningarna för att vinna det här. Tillräckligt stora skulle jag vilja säga. Men Seruf är min bitch. Förutom att han blockar varenda attack som kommer mot honom. För att han är... We love you, Super Creep. Go home. Jag känner att jag är fan end of level playing nu alltså. Så att yeah! Fullt motiverad build. Ni förstår det jag gör nu är att jag låter dem vinna för att jag tycker så mycket om att förlora. Okej. Ja, det var egentligen mitt lags fel att vi förlorade. Jag var egentligen pro airbender, next level, monster, Sivir. Som bara, I'm gonna flash out of here. And do like a shutdown on him, so I'm like, GG, GGBP, GGBP. Nej. Anyways, min första video, lite casual Aram, med en defeat. Ja, imorgon ska jag spela Dota. Då kommer det fan bli ännu värre. Se fram emot det. Ha det.